Godis, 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 godis. Jag får lyssna om det kommer någon. Jag får lyssna, sen var ni och äter lite grann. Jag har skuggan ute nu, men han gick åt andra hållet så det är lugnt alltså. Och skata går på bäcken. Undrar om pärlugla tar sina äckor här. Kan tänkas. Jag är på att lyssna, vet du. Ja. De har väl ungar nu, har de inte det? Äckorna, de har väl ungar. Nå hölk någonstans, det hör i bäcken. Nej, i skogen. Kanske granar. Ja, någonstans. Bara få stycken förut. I våras. Doss. En motar bort den andra ut. Vart fan tog vi väg där? Och lyssna. Upp och lyssna, sen ner igen. Ja. Nej du, Nisse Lindman. Nisse Lindman, här finns det mycket bra foto, mycket bra kamera man har egentligen. Ja, bra grejer vet du. Det kan få ännu bättre bild kanske. Fan vet. Se. Måste man starta om. Och lyssna. Ja, han är lite försiktig ändå kanske. Nu ska han toppa in där inne. Han går in ibland också. Då är han ju farligt ute. Han går in i själva hölken. Eller huset.